Det var det fint. Ja. Synd på mig. Jaha du. Har ni kommit hit? Du? Ja, det känner jag igen. Jag vill inte. Jo, du. Ja, du. När jag vunnit din kropp ska du få suga mig i varenda jävla då. Jag ska få sätta på dig bakifrån. Kom hit här, Potter. Jag vill att du gör det för alla. Ryra, kvinna lilla. Ja men du är ju det. Du är min lilla sexslav nu. Jag har dig i mitt våld. Ja, jag kan ta på dig, så jävla snygg. Ja, nu ska du känna smärta. Ja. Så där smärta kan de få känna sen när jag kör upp den i röven på dig. Ja, kom hit. Nu ska vi göra det. Kom här. Ta upp den orangea saken du har. Kom igen. Nej, först buka här. Jag sa. Buka. Ja, duktig pojk nu. Ah! Kom här, Potter. Ja, du. Kom här. Nu ska du få bli sexslav till mig. Ja, kom då. Ja, men kom idag. Jag ska bli sur på dig. Haha. Kan inte hålla på så. Jag är mycket bättre än dig. Ja, jag är bättre än dig. Ja, mycket bättre. Ja, mycket bättre. Ja, mycket. Hör du det? Mycket bättre. Ja, kom nu, Potter. Kom nu, kom till, Potter. Ah, kom inte. Kom hit, jag vill inte knulla dig här och nu. Ja, Potter, det är bra att du kommer frivilligt. Kom nu. Kom, Potter. Ditt jävla as. Sugog! Nej! Ja! Kom, Potter. Kom till. Du ska bli min, Potter. Nu fan inte jag. Jaha. Fan, vad är det som är nu? Nej, vad fan är det som händer med den här jävla solstaven? Harry, jag var hans första offer. Dör av överansträngning. Min gubbe! Nej, jag gittar. Det är sexig liten pojk. Jaha. Hörru, sno inte min tjej ditt miffo. Kom här. Ja, det är supersexy. Nu. Du tycker jag också. Gör det. Kom här, Potter. Försök inte sno min tjej. Aj. Post och gurka! Puff!